Hallå. Jag har kusinmunse i sömnen. Det vi ska snacka om lite idag är att leta. Eller vad ska jag säga? Vadå? Jag ska leta för att jag har kusinmunse. Jo. Ja. Sätt rolig här kusinmunse. Den heter Leo. Okej, Leo, det är mycket finare. Men jag känner jag väldigt till att komma på film med Johnny Depp. Så spela! Han heter Jack Sparrow. Det heter den. Så här, Kalle, eller har varit filmen på Pirates of the Caribbean. Han är väldigt lätt att... Nej, jag spelar med han i Pirates of the Caribbean. Och så har jag väldigt lust att bli samma. Stopp. Ja, lite så. Au! Halmen! Du gör alltid det! Jag kom på att dansa och pusa. Kom på du sa! Plats! Till pussar och alla pussar slam. Här är puss för att dansa och pussa. Var till att vara jag puss för att vi. Det är en min med haba, när sitter och luktar det. Där är det som har en sån, du har en sån proff bakgrön. Men det är bara pussen ska ha, så ska ha det. Ge mig pussen då. Vem puss? Nej, så många länge. Okej, jag har dillat på den, jag vet inte vad. Shit. Okej. Hallå! Vänta. Jag måste komma till kärsten!